den här sekundklockan. Välkomna hit. Märker ni? Vi startar 5 sekunder i förtid. Det är för att ta vara på tiden på ett effektivt sätt. För nu har vi mycket att göra. Vi ska prata om nyanländas etablering. Går det att göra den kortare? Jag tror att många av er känner igen siffrorna när jag säger att Riksrevisionen här om året kom med en rapport som visar att det tar, nu ska jag få det rätt, det tar 7 till 10 år för att hälften av de nyanlända ska komma i jobb. Lyssna på det en gång till. Alltså 7 till 10 år, då har hälften kommit i jobb. Och det här är siffror som var från tiden innan den senaste stora flyktingvågen 2016. Så att ni förstår, vi talar om en stor utmaning. Det här duger inte. Det är Sveriges största klassfråga. Det är en katastrof på individnivå. Det blir också en katastrof på samhällsnivå. Det är en utmaning för vår välfärd. Det vi ska tala om idag är vilka de mest effektiva åtgärderna kan vara för att få ut nyanlända på arbetsmarknaden. Utgångspunkten är ju ändå att de allra flesta människor vill jobba, vill vara en del av samhället, vill försörja sig. Och vilka politiska beslut krävs för att korta den här tiden. Jag heter Heidi Avellan, jag är politisk chefredaktör på Sydsvenskan och Helsingborgs Dagblad. Och det är jag som får leda det här samtalet mellan Irene Wennemo, som är socialdemokrat, statssekreterare hos Ylva Johansson, arbetsmarknadsdepartementet, och oppositionen, Elisabeth Svantesson, moderat, andra vice ordförande hos Moderaterna, och framförallt just nu här då, arbetsmarknads-, integrations- och jämställdhetspolitisk talesperson. Det är rätt. Ska det vara så ska det? Ska det? Ja. Där satt den. Och ni har... Målet är detsamma och metoderna olika. Ska vi säga så? Vi sitter ner och vi talar i hela meningar. Det har vi kommit överens om. De här debatterna, de går ofta som pingpongbollar. Vi tänker att det är 2 kloka kvinnor på scenen som ska ge ett förståelse hos oss. Det är ungefär så jag tänker. Inte partiernas snabba svar. De kan ni kolla upp i partiprogrammet. Låt oss resonera. Om vi börjar helt enkelt i den här siffran och så säger vi om fler kom i arbete, då får vi en sån här viktig pusselbit. Vi får en viktig pusselbit som hjälper oss i det demografiska läggspelet. Vi vet redan, vi blir äldre, allt fler äldre ska tas om hand, vi behöver fler händer. Det är en bit. En annan bit är att vi blir fler och då måste fler bidra så välfärden räcker till oss alla. Är det en bra bild att börja i? Bra. Vad gör vi? Ja, jag var nere i Eksjö och tittade på deras utbildning till en modulhusbyggare. Och då berättade han som var chef på Träcentrum där att jag brukar säga till kommunen att ert mål har ju varit att befolkningen ska öka i Eksjö eller Nässjö eller så. De har nästan samma mål i alla fall. Massa kommuner. Och då säger jag, nu är de här. Befolkningsökningen. Och då gäller det att ta tillvara dem också. Och det är det som är utmaningen. Så att, och det är ju sant att det här är liksom, siffrorna i genomsnitt är för dåliga. Det tar för lång tid. Då kan man säga att det är inte jämn dåligt, utan det är lite olika dåligt. Då kan man säga att för kvinnor så går det väldigt långsamt. För män går det snabbare. Och liksom så här, det går inte snabbt, men det går betydligt snabbare. Vi är också att in i jobb ser någorlunda ut, men in i utbildning är uselt. Det är nästan ingen som går till utbildning, vilket är jättekonstigt. Och de som går till utbildning, det är de högutbildade. De lågutbildade verkar liksom, ja, de kommer inte till utbildning överhuvudtaget. Så det finns verkligen stora utmaningar. Och jag tror också att man behöver jobba. Alltså det har varit, arbetsmarknadspolitiken har varit så lite fokuserad på att man skapar en insats. Så. Och sen sätter man folk i den insatsen. Och vi har verkligen försökt vända på det här och tänkt istället att vi har arbetsgivare som behöver anställa, som har bristyrken. Hur ser vi till att folk tar sig dit? Och då behöver man oftast vara många olika åtgärder. Och det här är liksom, det är inte enkelt och okomplicerat att få det här på plats. Men vi vet då ändå att det finns en efterfrågan på dem om de lyckas ta sig dit. Och
tillsammans med parterna så har vi en del bra på gång, en del som går lite trögt, men ett väldigt stort engagemang faktiskt också från företagens sida på att de inser att det går inte bara att hitta folk som pratar perfekt svenska om de ska ersätta, liksom fixa de här vakanserna, utan man måste hitta andra grupper, och att man då behöver, ja, man kan inte rekrytera precis som vanligt längre. Men att få alla de här stegen att fungera perfekt, det är en utmaning. Och då går vi snart in i detaljerna. Ger du också din så här generella bild? Ja. Man kan konstatera att det kommer fortfarande ganska många människor till Sverige. Många av dem som kom de senare åren, deras anhöriga är på väg till Sverige, och det kommer många asylinvandrare. Så att det är ju viktigt att ganska snabbt få på plats reformer. Jag tror att det är två områden som behövs om man nu gör något övergripande. Det ena handlar om att fler måste också ta ett större ansvar för att göra sig anställningsbar. Det här gäller var man än är född, vare sig man är född i Bjuv, i Dorotea eller i Aleppo. Att fler också tar ett ansvar och ser att man behöver utbilda sig. Man behöver höja sin egen grundnivå för att verkligen komma i arbete. Den andra delen handlar om vad vi som land kan erbjuda och tillsammans med arbetsgivare sänka trösklar in. Det vill säga, det är svårt att komma från ett annat land, även om du har en viss utbildning, att ta sig in. Där kan vi göra ännu mer. Allt ifrån fler lärlingsanställningar, som jag tror är viktigt. Man lär sig jobbet på jobbet. Förenklade lönestöd. Och bättre stöd, nätverken ut emot arbetsgivarna. Här finns det, i alla de här delarna finns det många reformer som jag tror behöver komma på plats. Om man tar det övergripande. Och det kommer att bli svårt. Det finns inte en, det finns inte två, det finns inte tre reformer. Bara vi gör det här så löser vi detta. Det här är en svår uppgift Sverige står inför. Men det är fullt möjligt att göra det bättre än vad vi gjorde för 5 år sedan och vad vi gör idag. Reformer krävs och vi kan göra det på ett bättre sätt. Men det kommer att bli svårt och kräva ansträngning från oss alla. Tack. Jag tänkte att eftersom vi måste dela upp det här i lite mindre delar. Om vi gör så här att vi talar om arbetsfördelningen. Om vi tar kvinnorna som en speciell fråga. Det du nämnde, jag vet att det också är något som du är intresserad av. Finanspolitiska rådets rapport som kom i våras. Som kommenterar politiken just nu på ett sätt utifrån. I alla fall i det här sammanhanget. Och sen tala om kompetenshöjningen. Och som en slutpunkt hamnar i. Jag skulle vilja också diskutera det du säger nu. Det finns en piska och morot tanke i det här. Vad ska man kräva av människor och vad ska man erbjuda? Är det här ett lagom upplägg? Toppen. Låt oss börja i Arbetsförmedlingen. Det är en nyhet som ni alla kanske har snappat idag. Arbetsförmedlingen är igen på agendan idag. Det är Svensk Näringslivs Carola Lemne som vill lägga ner Arbetsförmedlingen. Man tror att Arbetsförmedlingen förmedlar jobb, eller att det åtminstone är dess uppgift. Sen vet vi att det inte är så många jobb som förmedlas den vägen, och samtidigt att den gör andra saker. Hur ser du på Arbetsförmedlingens roll? Vi har ju lagt ett förslag, och jag presenterade det i januari, om att just lägga ner Arbetsförmedlingen i nuvarande form. Det finns fantastiska förmedlare, det finns arbetsförmedlingar som funkar, men myndigheten som sådan är ineffektiv. Det är en dysfunktionell myndighet. Den behöver, statens ansvar behöver bli mindre, vassare. Andra aktörer behöver komma in. Vi har goda aktörer som är duktiga på att matcha. Och kommunerna måste också ta ett större ansvar. Vi tycker ju att redan nu ska de kommuner som är duktiga och vill ta ansvar för etableringen kunna göra det. Vad är det exakt alltså när du säger att ansvar för etableringen? Mm. Vad gör man då? Vad är hantverket? Ja, de här två första åren när man kommer till Sverige så ska man få olika typer av verktyg för att liksom klara sig på svensk arbetsmarknad. Det handlar om SFI, det kan handla om utbildningar och det handlar om kontakt med arbetsmarknaden. Många kommuner runt om i Sverige är väldigt duktiga på det, att just göra detta. Man jobbar med långtidsarbetslösa redan idag. Då kan man få göra, för mycket, både SFI och utbildningar ligger ju ofta dessutom i kommunerna. Så att kommunerna själva känner från början, det här är vårt ansvar. Ju snabbare någon kommer i arbete, ju billigare blir det också för kommunen och ju fler blir självförsörjda. Men menar du att de matchar bättre än Arbetsförmedlingen gör? Ja, så det är väl bara att konstatera att Arbetsförmedlingen matchar inte särskilt väl idag. Och det handlar väldigt mycket om de två första åren att rusta och matcha ut mot jobb. Och det tror jag att andra kan göra bättre. Irene, rusta och matcha, är det andra som gör det bättre? Man kan väl säga så här att Arbetsförmedlingen har ju fått ett vidgat uppdrag under när ni regerat så la man dels
kom hela etableringsuppdraget dit. Sen ändrar man också synen på vad gäller sjukskrivna, att man också har större ansvar där. Så att de har fått ett enormt stort uppdrag, det är verkligen sant. Så det är ett jätteuppdrag för en myndighet. Och betyder det för stort? Jag tycker att det är bra, med bägge de här två reformerna är rimligt. Men det är klart att jag tycker att vi har en utredning som tittar på det. Jag tycker man ska vara öppen för att liksom fundera på hur man ska göra. Hur ska kompletterande aktörer komma in? Vilket ansvar ska kommunen ha? Nu finns det mycket så här dubbelarbete faktiskt mellan kommun. Många kommuner har ju skapat sina egna arbetsmarknadspolitiska enheter samtidigt som också AF har ett uppdrag. Det finns verkligen saker som man behöver analysera långsiktigt. Samtidigt så vet vi att det behövs också en nationell aktör. Jag menar, utan liksom en nationell aktör som Arbetsförmedlingen skulle vi inte ha såna här snabbspår mot olika branscher där man behöver mötas på nationell nivå. Och mitt intryck är väl att nu har jag varit runt och träffat folk på en massa olika ställen, att ett stort problem det är att det är stor variation. En del arbetsförmedlingar är jättebra och alla lokalt säger att det här är toppen och så vidare. Och så kommer man till ett annat ställe så är det bara gnäll. Och just att det ser så olika ut, så ska det inte vara. Man måste liksom höja nivån så att och minska variationen på myndigheten. Så det finns verkligen ett utmanande arbete som generaldirektören har. Och det har vi ju påpekat, att vi är inte nöjda med resultatet ännu så länge. Där har vi varit väldigt tydliga. Det behöver ske förbättringar. Och jag tror också att man liksom på sikt ska tänka lite grann stort kring liksom vilka andra aktörer kan det finnas som också skulle kunna ta över, komplettera, för att komplettera på ett sätt som inte innebär dubbelarbete. Och betyder det att man i slutändan krymper Arbetsförmedlingen, omdefinierar uppdraget eller börjar om från början? Eller vad tänker du, vad finns där som förändringsmål? Vi har verkligen inte satt ner foten kring den frågan, utan strategi nummer ett har varit att nu ska vi få myndigheten att fungera och leverera på de mål som vi har satt upp. Men det är klart att vi skulle inte ha tillsatt en stor utredning om Arbetsförmedlingens framtid och gränsyta mot kommuner, mot parter och så vidare, om vi inte också såg att vi kanske behöver göra strukturella förändringar långsiktigt. Jag blir lite provocerad, eftersom vi tillsatte en utredning 2014, så det första ni gjorde var att kasta papperskorgen. Sen tvingar riksdagen er att tillsätta en. Jag tycker att det är jättebra att ni lyssnar på riksdagen, såklart. Men det blir förlorade år. Det blir ju tre förlorade år nu där man kunde gjort mycket mer med Arbetsförmedlingen tidigare. Var det fel utredning? Varför? Vi tyckte att direktiven var alldeles för mycket in i verktygslådan. Alltså så här, in i deras inre arbete och för lite övergripande. Vad betyder övergripande? Samhällsmål? Ja, alltså mer att titta på liksom hur ska relationen mellan då det statliga åtagandet som Arbetsförmedlingen har och andra aktörer. Ja, det var ju en del av direktiven i den utredningen. Så nu, vi måste hålla oss till sanningen nu igen. En del av den utredningen som jag tillsatte handlade ju om hur ska man förhålla sig till andra aktörer. Ja, men det var också väldigt mycket. Ja, men vi var i valet och kvalet kring att göra om uppdraget eller att lägga ner. Då valde vi att lägga ner. Men det var liksom, vi skulle behövt göra om ganska mycket. Det är väl en lång historia. Också den här utredningen kom innan ni bytte generaldirektör. Och sen bytte ni generaldirektör. Och då är det så där, har man en ny generaldirektör på plats, då vill man också att den personen ska få sätta sin prägel på verksamhet. Att man inte ska ha liksom en dubbelstyrning. Så att man kan diskutera att det kanske hade varit bättre att vi hade gjort om direktiven, om vi nu ville det, istället för att först lägga ner och sen, som du uttrycker det, tvingas tillsätta ny. Men jag tycker att de nya direktiven blev i alla fall bra till slut. Men det är inte bara så att Arbetsförmedlingen är en så het politisk fråga och så nära arbetarrörelsens hjärta att ni vill göra det på ert eget sätt. Det är inte en sån symbolisk sak vi talar om här då. Jag vet faktiskt inte. Arbetsförmedlingen har ju varit, det var ju verkligen en jätteviktig institution för hela Socialdemokraterna. Men det har ju också varit en besvär, historiskt. Men det är ju en myndighet som har varit väldigt svårstyrt under 20 år. Det har varit liksom skavt hela tiden mellan Arbetsmarknadsdepartementet och myndigheten.
Och tidigare brukade man säga att det var liksom en myndighet som hade ett departement, eftersom departementet var jättelitet och myndigheten var så här jättestor. Nu börjar det väl bli lite mer så att departementet ändå också har lite muskler. Men så istället för att krympa myndigheten så... Så har, vi, har departementet växt. Nej, men så. Nej, men det är väl så här, åtagandet har också vuxit för den här myndigheten. Så ja. Att det är väl... men ja, jag tycker verkligen att det behövs en nationell arbetsmarknadspolitik. Det behövs också. Det går verkligen inte bara att privatisera och tro att det liksom ska ersätta det som finns där idag. Men hur det här långsiktigt ska se ut, jag tycker inte man ska låsa sig exakt kring det. Det är en svår fråga faktiskt. Innan vi släpper frågan bara, det behövs en nationell politik. Någon måste köta det. Ja, men staten måste finnas med i arbetsmarknadspolitiken. Det tycker jag också. Mm. Speciellt för de här, det som Irene är inne på, de här större frågorna. Man kanske ser att det finns ett visst behov av en viss yrkeskategori, en viss arbetsmarknadsutbildning. Man bara har en liten, och det måste vara ett nationellt ansvar till exempel. Så självklart så måste den nationella staten finnas med i arbetsmarknadspolitiken. Men man kan också ge duktiga kommuner större eget ansvar. Mm. Kvinnorna, som du redan sa, kvinnorna är den grupp av en grupp som har svårt att komma in, som har det allra svårast. Du kanske har siffror och ränta. Ja, nej, men alltså det, om man tittar på dem efter etableringsuppdraget, du kommer inte ihåg exakt, men det är väl... Alltså, bland män som lämnar etableringsuppdraget så ligger ändå på, nu kommer jag inte ihåg, men det är typ 40% som ändå har jobb på något sätt. Medan för kvinnor ligger det, ja, men det är 10-15, nu kommer jag inte ihåg exakt. Så kolla inte. Nej, men det är liksom otroligt mycket sämre. Och jag tror att dels finns det förstås att man har annorlunda inställning till om kvinnor med små barn ska arbeta. Där är ju vi unika i Sverige som har, så att gapet mellan svenska kvinnor och kvinnor från... Ja, nyanlända kvinnor blir ju väldigt stort eftersom våra svenska kvinnor arbetar så mycket. Det gör de inte i Tyskland. Men jag tycker ändå att det finns ju också drivkrafter i till exempel föräldraförsäkringen som också har verkligen styrt åt fel håll. Och man har liksom, jag menar, många som kommer är ju liksom i 20-30 års åldern. Och det är precis då man har småbarn. Och det är klart att om man med sig två barn och en tredje på väg och sen får man liksom föräldraledighet för tre barn, då betyder det att man är liksom borta under hela den här perioden då man borde liksom lära sig svenska, komma ut på arbetsmarknaden, få en utbildning. Och så går man hemma med föräldraledighet. Så vi har ju också haft driv... Nu har vi har gjort en del åt det. Det var en del av migrationsöverenskommelsen för övrigt, tillsammans med Moderaterna. Vi har försökt strama upp det här, men det går ganska långsamt. Och fortfarande så är det övergångsregler som gör att många som kommer hit idag hamnar i liksom föräldraledighet på grundnivå alldeles för lång tid. Så det där är verkligen svårt. Och då liksom man förlorar väldigt många år. Jag har faktiskt en siffra. Det är inte samma siffra som i rent allra, men jag kan ge den så vi alla förstår ungefär. 10% av kvinnor från Afrika, 16% av kvinnor från Asien som varit här mellan 5 och 10 år har fast sysselsättning. Alltså, en av 10 som har varit här upp till 10 år, det är väldigt, väldigt lite. Det kan vi åtminstone då vara överens om. Och det är dessutom så att många av de här personerna, även med hög utbildning, står utanför arbetskraften. Ja. De är inte ens arbetslösa, de är utanför arbetskraften. De står inte ens till arbetsmarknadens förfogande. Och det är ju ett grundproblem. Och mycket av forskning nu visar ju att kulturella skillnader är ju, det visste vi ju kanske redan, men man befäster det, att kulturella skillnader är en orsak. Om du väger de två, kulturella skillnader och vår föräldraförsäkring, är någon deras starkare? Eller är det bara det att summan av det blir... Jag vågar inte säga det, för att jag har inte beforskat just det. Men att båda de delarna är viktiga. Sen såklart, en utbildningsaspekt finns det också. Har du låg utbildning så är det ju ännu större sannolikhet att du aldrig kommer i arbete. Mm. Men alla de här delarna är viktiga. Men jag skulle lägga till en fjärde sak ändå. Och det är ju värderingar. Att vi mer och pratar också om vad vi förväntar oss när man kommer till Sverige. Vi förväntar oss att alla är med och bidrar efter sin förmåga. Vare sig man är kvinna eller man. Mm. En samhällsorientering som är obligatorisk på riktigt, där man faktiskt får reda på vad gäller. För det är ju, kommer man från ett annat land med en annan kultur, det är inte självklart att man på ett sätt, bara man kliver in över den svenska gränsen, liksom har anpassat sig till den svenska arbetsmarknaden. Jag tror att vi behöver prata även om värderingar. Hur gör man det? Tycker du att det är... Håller du med om att det behöver göras? Ja, nej, men jag tycker absolut det. Och, alltså, ibland tar vi för givet att vi är liksom, de flesta av oss är uppfostrade med en massa saker. Att man betalar skatt och tycker det är ganska okej. Och man
liksom uppger rätt uppgifter i hygglig utsträckning till Försäkringskassan, för så gör man och så vidare. Och liksom kommer man från andra kulturer så är ju liksom, och då behöver ju, det här kan vara inom EU, typ Grekland, så är det verkligen så här, med skatt ska man inte betala, då är man ju dum i huvudet. Då. Liksom, det är självklart att man lägger till lite grann på liksom, att man inte håller sig helt till sanningen när man lämnar in intyg och så vidare. Så att det här, vi har ju en väldigt tilltro till system i Sverige, och det ska vi verkligen vara måna om, för det gör ju att vi också kan lita på. Då accepterar vi att betala skatt eftersom vi vet att nej, men det här är schysst. Andra betalar skatt, folk fuskar inte. Så att den här tilltron är ju faktiskt någonting man måste lära sig. Det var jätteintressant, det var något de hade varit på lite delvis en annan sak, men inte helt annorlunda. Jag gjorde hembesök med folk som hade fått barn på Järvafältet och berättat om vaccinering och berättat om att man åker, om det är små åkommor som barnen har, då åker man till vårdcentralen, det är allvarligt, då åker man till akuten. Och det fick jätteeffekt. Folk betedde sig annorlunda av ganska lite information, men liksom i ett information som verkligen tog till sig. Så att jag tycker man ska vara liksom, man får vara lite generös med att nej, men det är inte självklart att man har med sig samma värderingar som vi gör. Hur tänker du att värderingar, hur lär man sig värderingar? Hur lär vi ut värderingar? Nej, men om man tänker, vad är vi stolta för? Vad är det som har byggt Sverige starkt? Så finns det ju vissa värderingar. Allt ifrån åsikt och yttrandefrihet, jämställdhet. När min mormor och farmor föddes så hade inte kvinnor allmän rösträtt i Sverige. Det är alltså ingenting, vi kan inte ta jämställdhet för givet. Och då är det viktigt, för att bevara det som vi ändå tycker är viktigt, att det är vår gemensamma bas som vi lever här, och de gemensamma värderingar som vi vill ska gälla. Och det gäller ju människor som har kommit hit. Många är ju väldigt överens om detta. Att vi håller fast vid det och inte tumma på det. Ta diskussioner om simhallar till exempel. En del tycker det är en sån liten fråga. Spelar väl ingen roll om kvinnorna simmar själv eller tjejerna gör det. Men för mig är det också en viktig principfråga ur den bemärkelsen att börjar vi backa från det som vi tycker ändå självklart, att tjejer och killar ska ha gemensam simundervisning eller gympa, därför att det är en del av integration och en del av att lära sig att leva med varann. Börjar vi backa på det, då urholkar vi de värden som vi är så rädda om. Och det påverkar också i nästa steg arbetsmarknads, alltså alla värderingar som vi har, även när det gäller att kvinnor ska vara med och vara starka egna individer i samhället. Nu talar vi om då att det handlar om många olika saker, bland annat brist på utbildning. Man har inte utbildning. I dagarna har RUT-avdraget fyllt 10 år, och det kommer in här i bilden. Det är ett av städjobb, kräver inte en lång utbildning, och det är en inkörsport till arbetsmarknaden, menar en del. Andra menar att det är en fälla, man fastnar fel. Hur ser du på det? Ja, man kan väl säga att jag har väl gjort en resa i den frågan. Jag tillhör de där som var enormt mycket emot att man införde RUT-avdraget. Det har jag sagt i olika sammanhang, och jag tyckte det var dåligt. Att varför ska vi subventionera städning hemma när vi kan väl lägga pengarna på något annat? Men alltså så här, ja, helt entusiastisk är jag kanske inte fortfarande, men samtidigt så där, det är ju uppenbart att det fungerar. Alltså det är en sektor som har blivit i större utsträckning vit. Det är ingångsjobb för en del grupper. Så att ja, man får väl liksom sådär. Jag tycker man fortfarande kan diskutera det. Hur ska det se ut och vad ska taket vara och så vidare. Men liksom, ja, det är nog här för att stanna ett tag, tror jag. Och vad ni tycker, det vet jag, och ni vill utvidga det. Men min fråga är det en inkörsport? Går man vidare eller blir det? Ja, men det är också ett sätt att se ner på, tycker jag, en yrkeskategori, att alltid måste vara någonting man går vidare till. Det finns jättemånga, jag har träffat många kvinnor och män. Nu backar vi, för min fråga, så här, jag ser inte det på det. Utan argumentationen. Jo, men att det inte skulle vara ett yrke. Nej, men eftersom det har diskuterats, är det en inkörsport vidare? Mm. Är det ett yrke där, som man kommer att göra, eller är det någonting annat? Jo, men det är det jag menar. Det kan ju vara både och. Ja. Jo, men det kan ju vara både och. För många är det att få den här första raden på ett CV. Ni vet, det är mycket enklare att få ett jobb om man har ett jobb. Om jag får ett jobb, även om jag kanske är överkvalificerad för att ställa, men jag gör det ett år, ett halvår för att sen ta mig vidare, då är det en hjälp för mig. Och för andra är det precis vad de har hittat hem. Jag har träffat många, både kvinnor och män, som tycker att det här trivs mig. Jag älskar det här jobbet. Här vill jag vara ett tag. Det är inte, för dem är det ju inte bara en väg vidare. Det är därför jag menar. Men det finns för mig inte fina, fula jobb. Om någon städar på riksdagen eller om någon städar hemma hos Irene och gör fint. Det är ju i båda fallen ett viktigt yrke.
Och vad som är lätt och vad som är svårt tycker jag är också sådär. Det är, jag tycker själv inte att det är jätteenkelt att städa. I alla fall skulle jag vilja städa i andras hem, skulle jag tycka var fruktansvärt svårt. Men det är liksom, men och ja, är det lättare eller svårare än att vara säkerhetsvakt på Arlanda och granska väskor? Än att, ja, men det finns liksom en massa, eller bygga modulhus, då brukar de på GS-facket som har, de organiserar de som bygger modulhus, trähus i Småland. De säger så här, ah, det räcker med att man kan sköta en spikpistol så kan man ha det här jobbet. Och sen när man där säger, ja, de måste ju kunna läsa ritningar och kunna grader. Och skyddsregler. Ja, men precis. Och då bara grader, hur många är det på, av juristerna på arbetsmarknadsdepartementet som kommer ihåg något om grader? Jag vet inte. Så. Mm. Vad som är lätt och vad som är svårt är verkligen relativt. Nu, i våras kom Finanspolitiska rådet med en rapport. Finanspolitiska rådet granskar ungefär, alltså en kontrollmyndighet för regeringen kan man säga. Mm. Kan man det? Ja. Titta på politiken och kommentera. De tycker till i alla fall. Tycker till lite utifrån och in. Och säger att regeringen missar jobbmålet och jobbgapet mellan svenskar och utrikesfödda. Inrikes- och utrikesfödda vidgas. Skarp, alltså det är ju två starka anmärkningar. Och vi tar det här jobbgapet. Så talar man om att det kan vara sätt att ta sig ur är då satsningar på utbildning och subventionerade anställningar. Rådet föreslog redan i förra årets rapport fortsatta satsningar på utbildning och subventionerade anställningar, men också att arbetsmarknadens parter öppnar för enkla jobb med lägre löner än dagens minimilöner. Det vill säga att det som man har sagt väldigt länge, lite som ett mantra, det ska vara åtgärder och det ska vara utbildning, räcker inte hela vägen. Är det så man ska läsa det? Ja, eller man, på något sätt är det väl, liksom de pekar ju på saker vi gör. Men man kan ju alltid göra allting bättre. Så att vi är liksom, och, jag menar, vi har ju subventionerade anställningar, lite för många sorter kan man väl säga. Så att vi håller på att försöka se över det om man kan minska antalet och få dem mer träffsäkra. Men liksom, alla har ju sina favoritförslag på hur man ska göra det här bättre. Men samma sak med utbildning. Det är lätt att säga utbildning och så har man olika, sätter man till pengar för utbildningsplatser. Men nu ska vi ju se till att rätt personer kommer in på de utbildningarna. Då plötsligen så är det svårare. Så att, ja, det är väl ju, ja, vi identifierar samma problem. Och såklart att sammansättningen av gruppen som inte är födda i Sverige har ju ändrat sig. Vi har väldigt många som alldeles nyss har kommit till Sverige och ganska få som kom för länge sedan. Så att utmaningen har ju blivit större eftersom så många är nyanlända. Men ja, vi identifierar väl ungefär samma sak. Och att, men att det inte är så här, det finns inga Alexanderhugg som plötsligt löser problemen, utan det är väldigt mycket träget arbete. Och försöka, det försöker vi i alla fall jobba väldigt nära arbetsgivarna, lyssna på vad är det ni behöver. Liksom, hur ser vi till att man tar oss från den här punkten A till det som duger för att ni vill anställa dem? Men då är det inte nya, enklare jobb till lägre löner du talar om, utan att göra sig anställningsbar till de jobb som finns. Förstår jag rätt? Ja, men alltså så här, jag måste säga att jag tycker att det växer fram samtidigt som det växer fram en massa kvalificerade jobb i Sverige, för vi har en massa jobb som kräver högskoleutbildning, så växer ju samtidigt fram en massa nya, man skulle kanske kunna säga, enkla jobb också. Men vi har liksom Fodora som nu på Stockholms gator kör ut mat. Det är ingenting man behöver akademiker för att klara av. Man behöver kunna sköta en telefon, cykla, förstå den här appen. Det finns, och det är liksom en enorm tillväxt av sådana jobb. Folk har mycket mer husdjur. Vi vill ha hunddagis. Det är en enorm brist på hunddagisplatser. På en massa platser i Sverige tror jag. Så privat tjänstesektor, ja, du tror på? Men jag tror verkligen att liksom sen kan man inte ta vem som helst, passar inte på ett hunddagis, man måste gilla hundar och så vidare, men jag tror att just där tror jag man kan vara ganska flexibel ändå. Elisabeth, enklare jobb, ja, så, om det man kallar enkla jobb som vi försöker förklara, det är det som inte kräver lång utbildning. Sverige är det land i EU som har lägst andel så kallade enkla jobb, men vi är också den andel, det land i EU som har
ganska stor andel nyanlända i förhållande till många andra länder. Och, den där, och eftersom många nyanlända har låga utbildningsnivåer så måste man våga diskutera mer den här frågan om enkla jobb. Det låter som att det fanns en potential, en marknad. Ja, men det är inte bara det. Vi måste få till detta. Det handlar om lärlingsanställningar. Vi ska inte ha en öppen konflikt nu, men vi tror ju att lärlingsanställningar även för företag som inte har kollektivavtal. Många små företag, familjeföretag har ju inte det. Det vill vi få på plats. Mm. Tror vi är väldigt viktigt. Vi behöver stötta RUT till exempel och flera den typen av insatser som är väldigt generella. Sen är det såklart man kan prata med enskilda arbetsgivare och det behövs några till hunddagis. Men man behöver generell politik som underlättar jobbskapandet och även de här enkla jobben. För där har Sverige en brist. En sak som jag tycker man kan tänka på som offentliga sektorn, det finns säkert flera här. På 90-talet så försvann ju enormt många jobb från offentlig sektor. Besparingar och rationaliseringar. Men ibland var det inte så rationellt. Jag har varit på en del både sjukhus och lasarett nu och träffat när man tagit tillbaka vårdbiträden eller servicepersonal på ett annat sätt. När läkarna, undersköterskorna det och sjuksköterskorna sitt jobb. Och så finns det andra som kan sköta, bädda sängar och servera mat. Och på Norra Älvsborgs sjukhus där man då har infört vårdbiträden igen. Det är en sån typ av yrkeskategori som jag tror att det från offentliga kan stötta. Men det måste komma underifrån. Men det vore bra om parterna satte fart som du behövs på. Mer än privat tjänstesektor. Nej, men jag tror att vi verkligen, alltså när man har sån här, vi behöver anställa väldigt mycket, det är många lediga jobb. Och då ska man ju verkligen försöka utnyttja arbetskraften så effektivt som möjligt. Och vi har haft mycket samtal och verkligen med Kommunal, fackförbundet och med SKL, Sveriges kommuner och landsting, just för att diskutera med vårdbiträden. Och plötsligt förut så tyckte Kommunal att alla skulle vara undersköterskor i äldreomsorgen. Ingen skulle vara med. Vi har haft så här lite tröstlösa diskussioner med de som kör ut maten då. Kan inte de få vara något annat? Nej, sa de. Men nu har de bytt fot och säger att det är okej med vårdbiträden. De ska förstås ha kollektivavtalsenliga löner och så vidare också. Men man behöver inte ha en 3-årig gymnasieutbildning för alla jobb. Så att jag tror att det finns en sån diskussion liksom, att man också inom byggbranschen liksom, att ja, men de som städar på byggen och de som gör vissa enklare saker, måste de ha läst hela byggprogrammet och gått hela lärlingsutbildningen? Nej, men liksom, ja, man börjar ändå bli lite öppna liksom, för att nej, men det finns faktiskt jobb där man inte behöver det längre. Och det är liksom en lång resa. Förut var det ju, då var alla så här, fanns inga jobb som man inte behövde ha gymnasieutbildning till. Och nu börjar man faktiskt inse att nej, men om vi organiserar arbetet lite annorlunda så finns det öppningar för andra jobb också. Nu talar ni både om enkla jobb och behovet och möjligheten och sånt. Var är det ni inte når ända fram? Alltså, vilken bit saknas fortfarande i det här? Dels så tycker jag då att man ska ha lärlingsanställningar utanför kollektivavtal. Dels så tycker jag... Och då är, förlåt. Ja, visst. Lärlingsanställningar. Ja, det är, alltså så här, man får ju anställa folk och kalla dem vad de vill. Om man tar kollektivavtal så är det ingen som reglerar. Det hon vill det är ju att vi ska ha egentligen subventionera. YA-jobb egentligen precis, utanför. Ja, yrkesintroduktionsanställningar. Vi har en utredning om det. De har tvingat på oss det. Det är jobbigt att ha en konstruktiv opposition. Ja, precis. Men vi gör som vi måste. Nej, men det finns en massa problem med det också. Och det, men ja, vi har lovat att göra det, så då gör vi det. Och nu avbryter dig. Du hade några till på listan. Ja, men vi måste fortsätta göra mer lönsamt att jobba. Det är väldigt uppenbart för mig. Vi måste fortsätta se till att det alltid lönar sig att ta ett jobb än att inte göra det. Vi har fortfarande, det finns fortfarande i hushåll i Sverige där det faktiskt inte gör det. Det lönar sig inte att ta ett så kallat enkelt jobb. Därför man har många bidrag lastade på varandra. Och då är det lägre skatt och lägre bidrag. Ja, både precis, lägre skatt på de lägsta inkomsterna och också ett bidragstak. Ja, vi vill ju helst inte göra folk hur fattiga som helst. Så det finns ju en motsättning här. Så det är klart att och då kan man säga att det som är mest bekymmersamt är om man har försörjningsstöd. För då är det så att får man ett jobb så är det 100% i avräkning. Då får man inget. Man tjänar inte pengar på att jobba. Om man, särskilt varför om man tog ni bort jobbstimulansen då? I så fall. Den funkar inte så bra den heller. Men så att, och då är det väl så här, nu har vi etableringsersättning. Det är otroligt mycket bättre, för då blir det lönsamt liksom, mycket snabbare om man börjar arbeta. Så att jag tror det är viktigt. Alltså man kan säga att vi har inget generellt problem, skulle jag säga, med ekonomiska drivkrafter till arbete. SNS gjorde en rapport om arbetsmarknadsrapport, och de sa att nej, men det är
det finns inget generellt problem att det inte lönar sig att arbeta i Sverige. Men det är klart, för vissa grupper som går på försörjningsstöd i kommunerna, där finns det problem. Och det ska man inte förneka. Och då måste man ju vara enormt noggrann. Jag tycker inte, alltså det finns ju verkligen så här att vi ska inte göra framförallt barnfamiljer hur fattiga som helst, för det har otroligt negativa konsekvenser. Absolut. Men det blir väldigt viktigt att se till att man liksom också ser till att även de här grupperna, att det är lönsamt att ta det där första jobbet. För det är oftast liksom inte ett fast heltidsjobb, utan det man får är ju liksom korta påhugg, ett deltidsjobb. Så ser ju svenska arbetsmarknad ut, att det är det som är vägen in på arbetsmarknaden. Och känner man inte att det ger några extra pengar, utan bara kostnader i form av att man måste resa till jobbet, köpa nya kläder och så vidare, så är det problematiskt. För en, inte en jättestor grupp, men för en grupp. Det ska alltid löna sig att anstränga sig. Och nu kommer vi till piska och morot. Mm. Piska och morot och kompetens. Hur ska det höjas mest effektivt? Jag vet inte om ni såg, jag såg på TV Ylva Johansson här om sistes, kanske förra veckan, tala om utbildningsplikt i Ren Vennemo. Vad ska det vara? Jo, alltså så här, regleringen av, om man, nu ska jag inte försöka vara för teknisk, jag kan bli sån ibland. Har man då etableringsersättning om man är nyanländ, då kan man ju tvinga folk in i en insats och så vidare. För då säger man att om du inte gör det här så blir du av med din ersättning. Fast man kunde tidigare inte tvinga folk till exempel att söka en utbildning eller gå en utbildning som du hade blivit antagna till. Och det är det vi har infört nu. Att man liksom, man kan också ställa krav från Arbetsförmedlingen på att man ska söka en utbildning, gå en utbildning. Och det är något helt nytt, så det är ganska stort. Det var ju också en del av migrationsöverenskommelsen. Sen har vi också sagt att har man kort utbildning och därför kan man inte antas få ett vanligt jobb under etableringstiden, då är det utbildning som är nummer ett. För att liksom, man behöver faktiskt kunna ha hyggliga språkliga kunskaper, men också förstå liksom lite enkel matematik. Klarar man inte det så är det nästan omöjligt att få ett jobb. Det hjälper inte att de är i extra tjänster lång tid och så vidare. Utan man måste ha vissa grundkunskaper. Och här är vi ju väldigt överens. Det här var ett förslag som vi tog fram 2015 i Moderaterna på vår partistämma och tog med in i migrationsöverenskommelsen. Mm. Vad det handlar om, alla älskar inte det här begreppet, men det handlar ju om att när det kommer så många som 30% har inte ens grundskoleutbildning av de som kommer. Vi har skolplikt generellt i Sverige. Vad tycker vi, att alla ska läsa nian? Nej. Men vissa grundläggande kunskaper måste man ha för att till och med klara ett enkelt jobb. Och är det grundskolenivå som är det? Ja, inte grundskolekompetens, utan vissa grundläggande kunskaper i nivå. Till exempel matematik och läsa och räkna och skriva. Och det ska ju också ses över nu exakt hur det här ska se ut. Men att ställa krav på människor att faktiskt ha vissa grundläggande kunskaper, det kommer också hjälpa många kvinnor, tror jag. Därför att när man tvingas, om man uttrycker sig så, sätta sig på skolbänken, lära sig inte bara svenska utan också vissa grundläggande färdigheter, då kommer många kvinnor att växa och kommer att säga att jag vill gå vidare och läsa till en annan utbildning. Jag tror att det kommer att vara det är rätt ur många perspektiv. Är inlåsningseffekten jättestor? Nej. Många av de här personerna får ju alltså inga arbeten. Det här handlar ju om personer som har lägst nivå. Om inlåsningseffekt menar du att man kommer ut i jobb istället i jobb? Men vi vet ju att många av de här personerna gör ju inte det. Det är det som är problemet. Ja. Nej, men det, alltså, och vi har ju fokuserat historiskt inom det, väldigt mycket på att man ska kunna svenska. Men speciellt i väldigt många LO-jobb så måste man kunna hyggligt med matematik. Alltså det handlar om att man står i kassan, håller på med pengar, man jobbar som taxichaufför, man jobbar som bygger modulhus, då måste man kunna ritningarna. Så det har vi inte alls haft med. Va? Och det, så att vi behöver få upp den där. Sen behöver vi definiera ungefär var den där nivån ska ligga någonstans. För att har man inte det med sig, då är det oerhört svårt att liksom komma vidare i vanliga anställningar. Så en viss miniminivå, där, då är vi ganska duktiga. Då är vi liksom, när man väl kommer ut i arbetslivet och har dem med sig, då har man ofta ganska bra möjlighet att lära sig vidare. Men har man inte det så blir det jättesvårt. Nu sa jag då, som sagt, Ylva Johansson säga mycket bestämt. Alltså om man hon inte går med på det. Väldigt mycket bestämt. Det är sant. Ja. Nu var hon bestämt på den här punkten. Då blir man av med sin ersättning, sa hon. Och det kändes som att det här är, det är en viktig och det är en tuff åtgärd och sånt. Det jag inte riktigt förstår, och förklarar ni, för ni har
så länge funderat över den här frågan. Varför vill man inte? Varför är det inte självklart att man vill ha en utbildning? Varför måste man tvingas ut i den? Vad tror du? Nej, men om man, man kommer hit, man är 35 år och nästan aldrig gått i skolan. Det är inte säkert det första man tänker på när man kommer till Sverige. Yes, nu får jag sätta mig på skolbänken. Men vi menar, och det är vi ju väldigt överens om och det är jag glad för, att om man har en ersättning från det som är det gemensamma, då måste det offentligt kunna ställa vissa krav på motprestation. Mm. I det här fallet handlar det om sätta dig på skolbänken, lära vissa grundläggande kunskaper. Många kommer bli överlyckliga över det här och vill ju lära sig mer såklart, men alla är inte där. Ska man också ha motprestation för försörjningsstöd? Ja, absolut. Vad säger du? Ja, vad kunde det vara? Ja, men det, om man har det arbetsförmåga. Ja, nej, men precis. Va? Och det är väl det som är... Alltså, det är delvis annat regelverk, men det ställs ju stuffa krav på arbete där också. Men problemet är väl utbildning, tror jag. Och det är väl det som är... Många har ju en inställning så här, nej, men jag vill inte plugga, jag vill ha ett jobb. Ja, men då måste man också vara tydlig. Nej, men med den kunskapsnivån som du har så funkar det faktiskt inte. Det finns inga jobb för dig i Sverige. Du måste först ta det hit. Men i Malmö till exempel, jag skulle inte hålla med om att det ställs tuffa krav på socialbidragstagare till exempel i Malmö. Det har inte gjort det tidigare i alla fall. Det ser väldigt olika ut och det är problematiskt. Alltså, har människor en förmåga så tycker jag att man får en ersättning från det gemensamma att man också kan vara med i en motprestation. Men så kommer det en del människor till vårt land som faktiskt kanske har en utbildning. Ja. Eller har ett yrke alltså, som har fått på något annat sätt. Och då fastnar det i att man inte lyckas validera den utbildningen. Eller de här snabbspåren som det talas om som verkar så rätt tänkta. Det går liksom inte snabbt att ända fram. Varför är det på det här sättet? Alltså, man kan väl säga att det är lite olika. Vissa saker är ju komplicerat. Alltså, det tal, om man är läkare från ett land utanför EU, då tar det lång tid innan man blir läkare i Sverige. Men då ska vi försöka korta den tid så mycket som möjligt. Men det finns helt rimligt höga krav som man ska passera. Det får vi nog leva med. För att de har så stark drivkraft att ändå bli läkare. De får kämpa på ett tag. Och så ska vi göra det så snabbt, så effektivt som möjligt. Men det är inte jätteenkelt. Vad gäller snabbspåret mot lärare så fungerar det riktigt bra. Det som är utmaningen är att se till att man också får tillräckligt med svenska kunskaper. För i läraryrket är det viktigt att man kan svenska bra. Så det kommer ju vara det som är haken där. Andra snabbspår som till ingenjör och så vidare har varit otroligt, faktiskt funkar väldigt bra. För där är det, liksom, det går lika bra med engelska, säger de. Och det kan man oftast. Sen är det varit... En stor utmaning för Arbetsförmedlingen, det var det här att hitta rätt person. Man tycker ju att Arbetsförmedlingen borde vara experter på att hitta rätt person. Men det kan man säga att nej, man upptäcker att nej, men det där har de inte riktigt jobbat med. De kan hitta rätt person när det gäller svenska utbildningar. Då fattar de precis vad den här utbildningen betyder och vad den är värd. Men när det gäller utländska utbildningar som är... Eller, ja, man kan man säga man yrkesutbildningar på gymnasiet... har man ju inte utanför Nordeuropa typ. Utan man har lärt sig yrket genom att jobba i det yrket. Och liksom hitta rätt där. Och vad är det som, hur långt räcker det här? Och vad saknar och vad behöver man komplettera? Vi har sån här målare har vi ett snabbspår på. Vi har haft lite problem med det. Men det funkar ganska bra. Och då säger de så här att de ser direkt. Den här målarnas arbetsgivarföreträdare här brukar säga så här. Vi ser hur de för penseln. Så de ser. Är det en målare eller inte en målare? Jag tycker det är helt bisarrt att man kan se det, men det kan de. Men liksom, målare från Syrien. Nej, men de kan inte tapetsera, för papperstapeter använder man inte alls på samma sätt som i Sverige. De har inte alls våra vattenbaserade färger. Så att ja, man är nästan som en svensk målare, men det saknas faktiskt lite och då måste man se till att man får det. Mm. Jag är i grunden väldigt positiv till snabbspåren och tror att det behövs. Jag hoppas att det ska bli fler. Det är 1,6% tror jag, av alla etableringar som just nu finns i snabbspår. Det är ju en försvinnande liten del. Men tanken är ganska bra. Tanken är bra. Alltså snabbspår. Vem kan vara mot ett snabbspår? Nej. Så jag tror att det är bra att systematisera och få med sig branscher och arbetsgivare på detta. Sen är det ju inte en enkel sak. Men 1,6%, det måste målet vara att kunna få upp ordentligt. Varför är det så svårt att validera utländska utbildningar, tror du? I en global värld. Så utbildningarna tror jag inte är så svår att validera. Nej. Det går nog hyfsat fort. Och yrkeskunskapen tar tid. Och då måste branscherna vara med på tåget. Då måste man se att det här är viktigt för oss som bransch att göra det. Jag har varit aktiv i politik i några år nu. Och vi har alltid pratat om denna fråga, validering. Och en orsak till att det är så här är ju att det är svårt. Men vi måste kunna komma ett steg framåt. Om det är långa köer till exempel på myndigheterna för att validera. Det är ju en sak man kan lösa.
Men ibland är det svårt också att validera viss typ av yrkeskunskap. Hörrni, vi började det hela i att det här är ett, inte bara ett stort problem utan ett problem som måste lösas väldigt snabbt, därför att det växer också. Det är ett stort problem som växer och söker sitt svar nu. Mm. Om ni får välja och motivera, vad är, börjar du Elisabeth, vad är den viktigaste åtgärden? Om du väljer en och någonting som man skulle satsa på, går det eller måste man ha paletten? Ja, som jag sagt, det finns inte en reform som löser den här, men vi behöver fler vägar in på arbetsmarknaden. Och då är jag väldigt övertygad om att fler lärlingsanställningar behöver Sverige. Vi har väldigt få. Vi kallar det för vår första jobbetanställningen. Det är men just lärlingsanställning, man lär sig jobbet på jobbet. Man jobbar under en viss tid, man lär sig också en viss utbildningsinsats. Och gör det väldigt enkelt, det tror jag är viktigt. För att komma in, få in en fot på arbetsmarknaden. Och vad krävs för att man ska kunna göra det här? Att förenkla, att se till att även företag som inte har kollektivavtal, vill säga de små företagen, alla har inte det, man har bara några få anställda, att det också blir tillgängligt för dem. Och hur vet vi att det fungerar då? Har de alltså, jag tänker, har de små företagen kapacitet att ta emot lärlingar, faktiskt lära någonting och inte bara utnyttja för, inte vet jag, slafsgöra? Hur ser man till att det här blir liksom ett spår, en väg, en utveckling? Jag tror inte att det här är, som jag sa, löser allt. Men jag tror att det här är en viktig del. Vi måste se till, såklart, att man också lär sig jobbet på jobbet. Att man får en utbildningsinsats. Men framförallt så ser jag att Tyskland jobbar mycket med lärlingsanställningar. Lärlingar ligger ju i det tyska arbetsmarknads DNA. Precis. I Sverige har vi ju liksom gått ifrån det. Det tar ju tid att bygga detta och igen. Men göra det enkelt och se till att fler kan använda. Och gör man det i Tyskland också med nyanlända? Ja, absolut. Och det fungerar. Ja, där är man väldigt lösningsfokuserad. Här har vi ett problem, nu kommer det många, nu måste fler in. Det är liksom så. Och så gör man det. Irene, vad skulle vara om du fick satsa mest på en? Vad vore det? Ja, jag vill ju inte vara för tråkig nu, så jag kan inte säga lärlingar. Men jag är också en vän av lärling faktiskt. Jag tycker, och jag, det är inte tråkigt i det. Nej, det är inte det. Men det är tråkigt att vi tycker så lika. Det är lite bittert. Nej, men då måste jag, då börjar jag i en liten annan ämne, men kanske jag slutar i lärlingar i alla fall. Nej, men jag tycker att det finns ju väldigt mycket lediga jobb och arbetsgivarna säger att de har svårt att rekrytera. Jag tycker man måste ta avstamp i vad är det de vill ha och liksom också låta dem bidra och försöka vara lite kreativa. Men vad är det liksom, säga okej, ni får inte den ni brukar anställa. För han eller hon har faktiskt redan fått ett jobb nu. Utan nu måste vi tänka lite vidare tillsammans. Hur ser vi till att de här som ni inte är vana att anställa ändå kan få jobb hos er? Och sen får vi styra om arbetsförmedlingen har ju varit väldigt fokuserad på att liksom administrera arbetslöshet. För arbetslösheten har varit stor och folk har inte haft någon chans att få jobb. Nu är det väldigt goda chanser att få jobb. Och då måste de ju liksom styra om sitt tänkande och börja försöka se till, ja, men hur lyckas vi få den här personen att ta sig dit? Och hur hittar vi den här personen som inte har så himla långt dit? Bara en liten bit. För det finns ju inga som är lättplacerade på Arbetsförmedlingen nu. För de har redan fått jobb. Utan det är en utmaning med alla. Lyssna på arbetsgivarna, och de har också kreativa lösningar. Vad och så gäller var det lärlingar. Detta med lärlingar, ja. I alla fall. Mina vänner, stort tack Irene Wennemo, Elisabeth Svantesson. Och tack för er som